Ja, alla fitnessillas där ute. Nu är det dags för mig att göra rekord i armhävningar. David har sagt att det räknas inte om man inte har filmat det. Så nu ska jag filma det. Och hur man gör en armhävning, nu ska jag crossfit armhävning. Och då är det så att man ska ner på botten och lyfta händerna en gång och sen trycka ifrån på en gång. Så det är inte så att jag fuskar, utan det är, räknas som en giltig armhävning. Och för att jag ska klara det här så måste det finnas peppande musik. Och för mig är det viktigt att det är house och att det är tempo som jag klarar av, så att jag inte känner mig långsam. Så nu sätter vi igång. 40 i målet. Får se vad som händer. Jävligt skönt. Lite patetiskt i slutet, men det funkar. Hejdå!